23. 23. 23. Učiti strane jezike. Lära främmande språk. Lära främmande språk. Gdje ste naučili španjolski? Var har ni lärt er spanska? Var har ni lärt er spanska? Znate li i portugalski? Kan ni portugisiska också? Kan ni portugisiska också? Da, a znam i nešto talijanski. Ja, och jag kan också lite italienska. Ja, och jag kan också lite italienska. Mislim da govorite vrlo dobro. Jag tycker att ni pratar mycket bra. Jag tycker att ni pratar mycket bra. Ti jezici su prilično vrlo slični. Språken är ganska lika. Språken är ganska lika. Mogu ih dobro razumjeti. Jag förstår dem bra. Jag förstår dem bra. Ali govoriti i pisati je teško. Men tala och skriva är svårt. Men tala och skriva är svårt. Radim još mnogo grešaka. Jag gör fortfarande många fel. Jag gör fortfarande många fel. Ispravite me, molim, uvijek. Var snäll och rätta mig alltid. Var snäll och rätta mig alltid. Vaš izgovor je sasvim dobar. Ert uttal är riktigt bra. Ert uttal är riktigt bra. Imate mali akcent. Ni har en liten brytning. Ni har en liten brytning. Prepoznaje se odakle dolazite. Man hör var ni kommer ifrån. Man hör var ni kommer ifrån. Koji je vaš maternji jezik? Vilket är ert modersmål? Vilket är ert modersmål? Idete li na tečaj jezika? Går ni på språkkurs? Går ni på språkkurs? Koji udžbenik koristite? Vilket läromedel använder ni? Vilket läromedel använder ni? U ovom momentu ne znam kako se zove. Jag vet inte just nu vad det heter. Jag vet inte just nu vad det heter. Ne mogu se sjetiti naslova. Jag kommer inte ihåg titeln. Jag kommer inte ihåg titeln. Zaboravila sam to. Jag har glömt det. Jag har glömt det.